Jag heter Erika Kristoffersson Bredberg. Och jag heter Ami Olofsson. Och vi jobbar tillsammans som glasbolaget i Bro. Precis. Och vi har ju haft det sedan 2016. Och vi är som en liten glasindustri kan vi säga. Att vi gör mycket beställningsjobb. Dels till andra formgivare och konstnärer. Men sen är det också vår egen ateljé där vi gör jobbar med vårt konstnärskap kan man säga. Vi har ju samma bakgrund från början, att vi har gått först hantverksutbildning i Småland till glasblåsare och sen så har vi också gått på Konstfack tillsammans. Och det var efter det som vi startade glasbolaget. Nej, men radikula då, som skulpturen heter, det är ju ett stadie, ett väldigt tidigt stadie hos en växt där det liksom är embryot som ska bli själva roten sen. Och det har vi tänkt lite att det här är lite som ett frö kanske, och så att det spirar ett litet grodd eller så. Sen är det ju massa olika skulpterade element på den här som man kan tolka lite fritt. Det är både abstrakt, men man kan tolka in att det är löv eller små snäckor kanske, eller blommor. Eller... Och det som är fint med den här skulpturen när vi har jobbat med den formmässigt, det är också att vi har låtit glaset få liksom berätta om sina materiella egenskaper kan man säga, för det finns ett flöde i de här olika bladen, eller om man ska säga att det är något mer abstrakt, men att det är också hur glaset är lite varmt, och det tycker vi också om att få fånga det i skulpturen så att det inte blir så statiskt. Här drivs ju smältugnen på deponigas, alltså det är ju gas som vi får från Högbytorp som ligger här bredvid. Och det är ett väldigt miljövänligt sätt att driva en smältugn. Så jag tror att där så kände vi också så här rent hållbart mässigt hur vi skulle kunna jobba med glas. Så kändes det här väldigt positivt att vi skulle kunna ta över det här stället. Det var ju det som fick oss intresserade av att starta en liksom, egen glasstudio. Och så. Det var ju framförallt det här möjligheten att använda deponigasen då, som den här gasen kallas, som är en ren restprodukt. Mm. Glasskärven som vi använder, den köper vi in främst från Reijmyre och Skruv. Och det är också som en restprodukt från deras produktion som kan hamna på deponi om inte vi då köper in den billigare. Det passar liksom inte att smälta om i samma kedja som flaskor och syltburkar och det där. Så att, och det blir jättefint glas. Varför ska man inte smälta om det? Liksom? När vi har gjort den här skulpturen, då har vi fått de här direktiven med växtlighet, liv. Ja, men det ska vara det här att det finns rörelse i glaset, att det inte är statiskt. Och jag har också tänkt mer och mer på att det börjar se ut som något som kommer upp i vatten. Att det faller ner någonting i vattnet så plopp och så kommer det upp. Nej, men alltså när man gör en statuett eller skulptur, då är det också oftast viktigt att man har en yta där man kan sätta till exempel en plakett där det står namn på pristagaren och sådär. Och då är det också att försöka väva in den sockeln då på ett sätt som också är en del av skulpturen. Det är ju också lite kruxigt och knepigt ibland. Men jag tycker att vi lyckades bra här, för det känns som att det, just att det är liksom lite vatten. Och det är också glasets egenskaper, att det kan ha lite det här is, vatten. Så det är ju lite knepigt i tillverkningen när man gör den här, att det är så många liksom små delar så här som ska sättas dit separat. Och det här är ju, nu är det ju helt stel, men när man gör den här i glasytan så ska ju allt hållas lite jämnvarmt och då rör sig allt lite grann. Om den inte är jämnvarm så finns det ju risk att det spricker på de här grejerna som sticker ut och sådär som är lite tunnare. En kritisk grej alltid när man jobbar med glas, det är ju nedkylningsprocessen. Vi kan ju inte bara lämna den här när vi är färdig glas, utan då kommer den bara rasa itu. Och alla blir ju lite olika. Ja, det blir de ju verkligen. Det är för att vi inte jobbar i en form och bara kluttar i glas och stänger igen. Utan det här är ju frihandskulpterat i glas. När man jobbar med glas, jag tänker att det är lite viktigt att ha lite öppet sinne ändå alltid så generellt, för att såklart man jobbar väl oftast vidare för att få den bilden man har haft i huvudet eller liksom skissat på och sådär, men
Men ibland kan det ju dyka upp lite slumpmässiga grejer när man jobbar också som faktiskt är bättre, som man inte ens har tänkt på. Så lite öppen är det bra att vara. Om man, speciellt om man jobbar liksom inte superfigurativt